Den här robotgräsklipparen väcker inte grannarna. Den har inga problem att räcka till. Och den tappar inte uppkopplingen. Som Emma just gjorde, mitt i cellpresentationen. Hola, soy tu lavadora inteligente. Den kommer inte börja äbla espanol. Och den rymmer inte. Som Molly gör så fort hon får chansen. När allt annat går snett finns vi här. Japp. Här nere. För med 30 års erfarenhet av att utveckla robotgräsklippare vet vi vad som krävs.